Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Nu ska jag fixa frukosten som jag köpte. Nu ska jag ta och sminka mig lite snabbt. Det blir inget jätteavancerat för det är skitvarmt. Det kommer typ bara smälta av på typ 2 sekunder. Sen så ska vi bara en snabb runda till Bräla. Jag behöver kolla på bågar till glasögon. Och så ska jag se om jag kan hitta en klänning. För jag vill ha någonting svalt som jag kan ha på mig. Det är faktiskt någon timme senare nu, men alltså jag fick typ värmeslag. Jag har inte tänkt på det, men jag har typ inte druckit någonting idag och inte igår. Och jag åt typ ingenting igår och jag har knappt ätit någonting idag, så jag... Alltså jag höll typ på att svimma. Jag fick ligga på badrumsgolvet och så fläkten framför och bara ligga där. Och sen nu dricker jag vatten med vätskeersättning. Det här är mitt andra glas nu. Så kom ihåg det nu i värmen. Drick ordentligt. Alltså mitt hår har blivit så himla långt. Här är liksom bakifrån. Och jag är så himla sugen på att bara klippa av allting typ till hit. För alltså mitt hår är så tjockt och det är så varmt. Och det är så svettigt. Och det som har en jävla vintermössa på sig konstant. Jag hittade inte ett skit. Alltså det var typ ingenting på H&M. För jag hade ändå tittat på saker online som jag tänkte att jag ville ha. Så det blev ingenting och det var ingenting kul i någon annan affär heller. Så nu blir det hem igen. Jag somnade. Jag la mig lite i sängen för att... chilla lite och nu är det typ 2 timmar senare och jag vaknar upp helt genomsvettig. Alltså det rinner svett här på nacken. Jag håller ju på att försöka ställa om och vända tillbaks på dygnet. Och det var lite jobbigare än vad jag trodde. Gud vad den var god. Jag håller på att... lufta här. Jag har tvärdrag mellan köket, kontoret och balkongen. Det är så varmt. Alltså det är över 30 grader. Jag hade planerat upp hela den här dagen. Det har inte gått bra med det ska jag säga. Men liksom man blir ännu mer seg och trött när det är så här varmt. Jag funderar typ på att för igår så cyklade jag ner till havet. Badade. Tog dopp, alltså så här. Blötte håret och allting bara. Det var så skönt. Alltså det var så jävla kallt. I vanliga fall hade jag inte badat i så kallt vatten. Men det var faktiskt riktigt, riktigt skönt. Jag ska chilla lite till morgna mig typ. För jag är inte helt... 100% vaken än. Och sen så tänker jag att vi ska fixa i sovrummet. Hänga in kläderna som inte är inhängda.
än städa och fixa lite där inne. Här har vi ju ett litet kaos. En massa kläder. För jag letade efter en klänning så jag bara drog upp allting ur en påse och bara slängde det här. Så det här måste hängas in. Jag har ju lagt in jättemycket redan. Och hängt in. Men det är en del saker kvar. Nu ska ni få ett tips från mig. Och om ni inte redan har en sladdlös dammsugare så är det vad ni behöver i ert liv. Alltså, det är så mycket enklare att städa. Den suger så bra. Alltså all katthår försvinner på mattorna och golvet. Och den är alltså så enkel att ta med sig och bara få jobbet gjort. Och alltså, så jag fattar inte hur vi kan ha haft liksom en vanlig dammsugare så länge som vi har haft. För alltså det här är så himla mycket bättre. Tanken är ju att vi ska ha TV:n på väggen. Men vi kan inte sätta upp den. Och jag vet inte fan var grejerna till att sätta upp det är. Så nu ska vi se om vi har hittat rätt skruvar till att sätta fast fotstödet. Så har vi ju den här hyllan som vi har haft TV:n på innan. Så vi kan sätta upp det, för alltså det är så tråkigt att inte ha TV i sovrummet. Jag måste ta bort allt skit. TV:n är på plats. Äntligen. Det är så tråkigt att somna utan att titta på YouTube. Jag satte den ena växten där. Och sen så har vi två växter i det fönstret. Jag tänker att jag ska ha palettblad här sen. Men de håller ju på att växa just nu. De har inte blivit särskilt stora. Så jag kan liksom inte plantera ut dem i krukor än. Men jag ska se om jag kan hitta lite saker som jag kan sätta där. Här är en mise som är jättevarm. Hon ligger här och typ hyperventilerar med munnen öppen för att det är så varmt. Men ändå så vill hon in i garderoben där det är typ 40 grader varmare än vad det är här. Ja. Så typ så här, alla dekorationer och sånt här är ju lite utspridda i massa olika ställen. Dessa är ju faktiskt väldigt fina. Men kanske inte till sovrummet. Där var ju den andra. Jag hittar bara en av dem, men den andra var ju där. Och här var den andra av denna. Som jag tänkte, då har jag den andra här på toaletten. För jag hittar bara den ena. Så. Kan vi ha de två där istället, så får den här vara någon annanstans. Jag tänker att den här lampan kanske. Sen när det blir mörkare så kanske man inte, det är inte alltid jättebehagligt att ha liksom den här lampan tänd. Det blir väldigt ljust. Men den här gör väldigt skönt sken. Om det går. Den fick precis plats. Så. Okej, lampan verkar inte fungera. Vid såna här tillfällen så är jag väldigt glad att vi har backup på en massa saker. Och kolla här. Här har vi nämligen en glödlampa. Ja,
Oj, oj, oj. Hej och hå. Nu lyser det. Men det är inte lampan som är sönder. Det är... kanske sladden. Det verkar vara... glapp. Jag får en till så jag går och hämtar den. För den här verkar inte vara helt... frisk. Här är den andra. Jag brukar alltid få frågan också när jag visar de här KL-lamporna. Var de är ifrån. Och de här är, har jag fått låna av mina föräldrar. De här är ju skitgamla. Det här var lampor som vi hade när jag var liten liksom. Så jag har ingen aning ens var de är köpta faktiskt. Ikea är det nog. Står Ikea här. Då går vi på ännu en jaktrunda på grejer. Där är något, ja, inte så intressant. Här borta. Här är lite vaser och sånt. Jag älskar ju så här keramikvasar och sånt här. Det är ju sånt här jag har köpt på second hand. Jag tycker det är jättefint. Typ såna här mässingsljusstav är också jättefint. Typ dessa två. Den här är också jättefin. En vas. Här är några böcker här längst ner som jag tänkte. Ha. Som jag har köpt. På second hand också. Så här fina. Ska vi se. Vi lägger dem där typ. Nu har jag inte jättemycket saker här, men jag känner att jag bara vill ta så här lite i taget, för att det är vissa saker jag vill göra här inne i sovrummet. Jag vill köpa några nya grejer och sen så vill jag byta handtagen på garderoberna och lite sånt här. Så jag känner att jag vill inte sätta upp för mycket saker, för då kanske det inte passar in senare. Så jag avvaktar lite och så får det bara vara lite tillpiffat liksom. Ser det inte ganska mysigt ut nu? Jag bäddade ihop sängen lite snabbt. Det är ingenting jag sysslar med om dagarna. Tycker det är så jävla onödigt att bädda. Gardinen ska ju inte hänga sådär. Men den gör det just nu. Men ja, det ser helt okej ut. Jag känner mig nöjd. Här för nu. Den här hörnan ser inte så himla trevlig ut. Men jag har ju lite planer. Det finns en spegel som jag hittat på Ikea som jag tror hade kunnat vara fin där. För jag vill inte ha en spegel på väggen, för vi har ju gardinerna bakom. Och så vill jag inte sätta upp någonting på väggen i onödan liksom. Så det är en spegel som man ställer på bordet som jag tror hade varit jättefin. Lite så här gammaldags stuk. Som jag tycker ser väldigt fin ut. Så den vill jag ha på bordet. Alltså det är så varmt. Det är så varmt. Alltså jag har svettats bort allt mitt smink. Det bara rinner. Det rinner från benen. Det rinner från armarna. Från nacken. Alltså det är så varmt. Det är som att vara i en bastu. Det var ju fin faktiskt. Den var så. Den var inte så dyr. 199 kronor. 100. Men fan vad bilden ska bli stor. Jag är på jakt efter en glasvas. Och jag har hittat jättemånga fina. Men de kostar typ så här 5000. Jag köper inte en vas för 5000. För liksom den kommer stå ett tag. Och sen så kommer Selma inte tycka om att den står där den står. Och sen så kommer den åka i golvet. Men här hittar jag faktiskt en ganska fin vas för
199 kronor på Ellus. En sån här. Jag vill liksom ha en sån här vas med lite så här textur. Den där vasen var också fin. Se, kolla så fina. De där. Jättefina. Jag har bytt kläder. Tar på mig solglasögon. Bytt i bikini. Och tänkte cykla till stranden. Alltså klockan är 7. Och det är 26 grader ute. Det enda jobbiga är att när man är på stranden så kommer man för nära Danmark. Så jag kommer in på så här surfar i Danmark. Så nät eller uppkopplingen är sämre. Så det tar lite tid att ladda Instagram och sådana här saker när man ligger där på stranden. Hej! Hej lille misen! Hej Sebastian! Hej! Kom! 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 Ja, du är duktig. Selma! Selma! Siri! Siri! Selma! Siri! Kom! Kom! Ja! Jag ska ta och laga mat nu och jag tänker att jag ska göra typ någon sån här form av typ smash potatoes. Sebbe har satt på att koka potatis. Och så tänker jag att jag ska typ göra någonting med smör och ost och typ lite persilja och vitlök och bre på. Och sen så kött till det och typ sallad och sås. Nu ska jag alldeles strax hoppa in i duschen och ta en jättekall dusch. Jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det så jättebra så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå!